Intervju med Björn inför filmen Lyro, ut och invandrarna. Du blev uppringd av Peter för den här filmen, eller hur fick du höra talas om filmen? Ja, jag var på semester. Jag var på semester och så ringde han ringde, frågade om jag ville läsa ett manus och ja, på den vägen är det. Läste jag det bara på några över dagen. Och så ja, det var, nu har vi pratat om det här så många gånger så det är därför det låter så här stagnerat. Du har säkert fått frågan tidigare också, men var det någon favoritscen från filmen i roll? Jo, det är pannkaka, jag gillar dem. Vad fan gjorde han? Han kommer att hålla fönstret. Men många ju. Jag tycker det är väldigt roligt när 50-årskalaset, man ska köpa i present ju. Ja. En pansarvagn som ska blåsa huvudet av. Men också när Johan Ulveson, han är politiker och sådär, som har sagt någonting. Han har sagt något jävligt dumt och så bland intervjuade Jan Guillou med, tror jag. Och så ställs han mot väggen. Och så blir han bara, så tycker han bara, då tar han tillbaks alltihop. Sa jag det? Och så, ja, det var inte meningen. Sen börjar han prata om att han tycker om att lägga pussel och memory. Och tycker att det är svårt. Fåglarna tycker jag är svåra att komma ihåg. Det tror jag. Det känns som alla har några, kan, alla kan. Alla, ja. Alla, över en viss ålder så kan alla citat från från Yrrol-filmen, ett eller flera. Ja, lite så. Har du själv någon favoritfilm som du kan tipsa om? Det kan vara gammal som ny. Aha. Men då kanske jag ska säga någon nyare. Jag tycker ju Foxcatcher är... Alltså nu säger jag bara, jag har ju många. Ja, det är bara rabbar. Men Foxcatcher är ju... Har du sett den? Ja. Steve Carell. Alltså den är ju... Den är grym. Jag såg någon nyligen nu som jag tyckte var... Alltså Whiplash är bra också. Kommer ju ganska fint så länge sedan. Get Out är den nya. Den var riktigt... Riktigt bra. Ja. Vad jobbar du med nu utöver Lyro-filmen? Jag gör en, vi spelar in en andra säsong på en serie som heter People of Earth i Kanada. Det är en amerikansk serie, så den går bara på TBS till min mammas stora besvikelse. Men så det och så sen jag gjorde en liten roll i den här unga Astrid, de gör en film med Astrid Lindgren. Ja. Med Alba och August. Vad har du för roller? Jag blir den som hon... Kanske inte ens... Alltså, kan man väl lista ut om man googlar på det. Men jag spoilar inte det då. Så får man se, får man se filmen. Det är en liten... Åh oh, nej. Jag får ytterligare en till intervju. Kommer han? Här kommer ett fullblodsproffs. Välkommen Henrik. Tack. Hur fick du höra? Hur fick du höra som höras talas om den här filmen? Först så var det ju bara en viskning som alltså något nyhetsstoff som jag läste i någon tidning att Peter håller på med en ny. Han nämnde i någon annan intervju att så här, nu håller jag på kanske ska göra en ny uppföljare till Yrrol eller lite samla lorgänget igen. Men sen så pratade jag med Peter och har lite kontakt och snackade om lite skit om annat och så. Och så sa han, nu är filmen klar, vill du läsa manus? För jag vill att du är med och spelar några roller. Vill du det? Och ja, sa jag. På stående fot, typ. Ingen eftertanke eller någonting, utan det här är ju bara så roligt att få vara med. Kan ni berätta något om era roller i den här filmen? Nej, vi får inte det. Nej. Vi får inte det än, för det ja. Det blir väl också, det är väl också, om vi gör det, ja. Det blir det ju inte. Nej. Så vi får vänta oss i med andra ord, ja. Se vad som tycker ut. Men, ja. Jag sa till Expressen att jag kommer vara i ett badkar igen sen. Mm. Så att det kan jag ju säga. Ja, den katten är ju på sen som den säger. Det spoilar inte alls för mycket. Nej. Henrik, har du någon favoritscen
från Ural-filmen. Ja, jag kom ju på en nyss som jag faktiskt, när vi påminner om det så här. Alltså, man minns de här klassiska Susanne Reuter, Ulla Skog när hon är misshandlad och Susanne Reuter sitter och klagar över sitt liv. Jag tycker den när han Olaf fönstret, vilken tycker du? Fan för dig Björn, det var ju den jag skulle säga. Samma typ. Oh, you really changed, man. Oh, nej, ja men det var den. Alltså det var den jag skulle säga när. Ja, det var samma. Där Claes Månsson sitter och limmar på sin sarriter och det kommer en person och hållar fönstret. Mm. Det är väldigt roligt. Har du några favoritfilmer som du kan tipsa om? Överhuvudtaget. Ja, gammal som nytt. Ja. Det var så roligt att du säger samma som jag sa nu. Då ska vi se Jönssonligan för guldfeber. Det är inte samma. Det är inte samma. Det är bra. Det är bra. Men så att tipsa, det här är ju alltså. Alltså, sen tycker jag ju så här Gudfadern och sådana där, men det känns ju så fruktansvärt tråkigt att sitta och säga Gudfadern eller liksom Barry Lyndon eller något sånt. Det var ju mina. Det var ju dina, det var de du sa, ja. Sen så, om jag ska rekommendera en film som jag tycker har blivit orättvist behandlad som ingen vet vad det typ är, så finns det en film som heter Death to Smoochie. Med Robin Williams och Edward Norton. Edward Norton, ja. Noshörning. Ja. Mm. Av Danny DeVito som är en enormt svart komedi som handlar om korruption i barn-tv-branschen. Som typ blev så här, sågad i USA, ingen såg den. Den kom inte ens på bio i Sverige. Jag vet inte ens om det finns på video. Men jag har alltid gillat Danny DeVito som regissör. Jag har slängt morsan av tåget. Han har ganska så här, svart War of the Roses och de där filmen. Så när han kom en ny film så tänkte jag, den här måste jag se. Så jag köpte den på DVD. Beställde den på nätet. Och den är riktigt rolig. Den kanske inte håller ända hela vägen ut, men den är riktigt bra. Mm. Hur kom ni båda in på det här med skådespelaryrket? Ja, Björn har egentligen aldrig kommit in. Jag själv... Okej. Okej, fan. Stissig alltså. Jidder. Ja, nej, men... Hur tar vi oss ur det här? Nej men jag vet inte, jag har liksom alltid upp på med amatörteater och så och sen så... Det gör väl fortfarande egentligen? Bara på professionell nivå. Ja, det är så jag var alltid amatör. Nej, ja. Det var så. Ja, jag gjorde nog... Ja, men det är ju så. När börjar man tänka att man... Men tänkte du först att du ville hålla på med att spela teater eller att du ville göra humor? Började du liksom vara rolig eller började du liksom... Eller, oftast börjar man ju vara rolig på roliga timmar. Att det, man kommer, men jag menar, har du haft en... Håll på med... Fattar inte riktigt. Det känns som alltid jag säger, det är nedvärderande. Det är jag genuint intresserad. För att, nej, men jag fattar vad du menar. Uh-huh. Nej, men jag tror... Jag tycker man... Nej men jag vill nog också bara, men det är väl samma för dig, att man egentligen bara vill hålla på, man tänker att man bara vill, man gör ju sitt bästa typ. Ja. Och sen så blir det ibland skrattretande typ. Mm. Ja. För andra. Mm. Alltså att egentligen är det så. Mm. Då avslutar vi med frågan, vem skulle ni vilja spela er i filmen om era liv? Henrik Dorsin. Du vill det va? Det är ganska konstigt, det är så att alla skulle tycka att det var helt fel casting. Det var totalt fel castat, så skulle det visa att det var briljant. Jag är nämligen ett fullblodsproffs, så man blir i vilken roll som helst. Vem hade man på riktigt? Vem hade du? Paul Giamatti. Ja, man kan ta någon som är liksom också... Jag ta levande som... Jag tror Paul Giamatti, jag tycker känns som han har så samma så jobbiga hy som jag har. Han är så tunnhårig och... Jag skulle ändå ta så Helena Sandberg, någon som jag skulle vilja träffa, ja, tänker jag. Jag tänker Helena Sandberg, ja. Filip Berg, det tror jag. Okay. Samma ålder. Samma ålder, ja, du tänker bra. Så. Ja. Men det är bra. Men nej, det får ju vara någon som är yngre egentligen också. Men det är ju svårt, det är en sån här skådespelare som inte finns än. Mm. Som ska spela. Nu är vi inne på något. Det behöver inte vara min son. Vi får ju nöja oss med så och så får jag tacka så mycket för
för frågorna. Felix Angling. Ja. Felix Angling.